Risk för explosion löd larmet vid lunchtid den 12 juli 2017. En lastbil med 24 ton akrylsyra har just nått sin destination på en kemindustri i Norrköping. Det vi fick när vi kom fram var väl ganska snabbt att det var en förhöjd temperatur på containern. Att det var det som var problemet och att den visade på en temperatur som där började bli ett farligt område. Och då insåg vi faran direkt. Det finns ju vissa bromsämnen i tanken redan. Så vi får ju veta att vi förmodligen har en viss tid på oss då att göra någonting. Och sen kommer det här beslutet genom att en av våra ingenjörer får kontakt med en kille i Holland som berättar hur vi ska göra. Och då är det beslutet att vi ska tömma ut vätskan. Och då blir man så här, ska vi verkligen göra det här? Nu är det en jätterisk.